Kära publik, det är så att fotbollen vill ta ställning mot rasismen i samhället och de svenska elitfotbollsspelarna genomför manifestationen. Ger rasismen och våldet rött kort på samtliga arenor i Allsvenskan. Det här gör vi för femte året i följd och vi gör det för att visa att vi inte accepterar någon form av trakasserier på grund av hudfärg, etniskt ursprung eller sexuell läggning. Vi tar också avstånd från det våld som förekommer runt elitfotbollen. Vi är för tolerans och accepterar olikheter. Vi vill att fotboll ska betyda glädje och gemenskap. Fotboll ska vara till för alla. Så rikta nu er uppmärksamhet mot storbildsskärmen som är här idag på Grimstad. Malmös lagkapten Daniel Andersson tar hand om den här straffsparken. Och den passerar gången 64-0 för Malmö. På tilläggstid i den 92:a matchminuten då. Femte mål den här säsongen i Allsvenskan. Och det var det sista som hände på Grimstad. Det var Malmö. Jag har besegrat på Romapojkarna med 4 mål. Och vi gratulerar Malmö FF till den här segern och önskar lycka till i guldstriden då. Thank you.
sitt olika smaker, stora och små, tunna och tjocka, och alltid mycket.